Hej. Yes, nu är vi här i All in Malmö. Idag är det fredag, idag ska vi köra. Vi kom hit i onsdags och så började vi rigga upp den här feta scenen. Nu har ni sett på lite snyggt ljus. Ja. Så idag så gör vi lite sista fix och vi håller på att göra lite massa genrep nu inför själva festkvällen, inför ungdomsmötet som kommer ske senare ikväll. Det kommer vara hur gött som helst. Vi kommer helt enkelt köra hårt. Och nu är det dags för lunch. Riktigt gött, riktigt härligt. Nu kör vi! Så nu håller vi på att rigga upp ytterområdet som det kallas helt enkelt. Och transformera den här sjukt snygga ingången till en ännu snyggare ingång. Det är LED-lampor, popcornmaskin och annat gött. Snart så kommer ungdomarna hit och vi är fett taggade. Så nu kör vi! Här har vi en av de bästa kravbrytorna. Det är så att nu taggar vi insläpp här. Stormar vi kyrksalen! Vi har precis kört all in både festkväll och ungdomsmöte. Så nu är det lite gött häng här. Hur känns det? Fantastiskt. Vad har du gjort idag? Jag har... Vad har du haft liksom för uppgift? Jag har klickat textlåsen skrivet. Lekt med sladdar för att få det att funka. Det har varit en fantastiskt kul kväll faktiskt. Vi avslutade med kaboom och det är inte klart än. Så nu är vi lite in the aftermath av all in festkväll och ungdomsmöte. Vi kommer börja fixa inför imorgon. Ny dag, nya möjligheter. Tjena, tjena, nu är det lördag här på all in. Vi har precis vaknat, vi har morgonbön. Morgonbrief vad vi ska göra under dagen. Håller på att fixa i ordning lite inför lördagen då. Men den största förändringen sker då in i kyrksalen. Tjena Emmy. Som ni ser så har vi gjort om lite på scenen. Woo! Bra. Det är det som behövs. Grejen här. Bra. Så nu kan jag ut. Jag försöker kick out den sista som hände på Lin. Det har varit asnice. Det är fett bra Bex. Hon slayade. Det har varit riktigt roligt. All in Malmö är över och All in är över. Ja, det har varit en maxad turné. Man har lärt sig så mycket. Så mycket från Gud och man har fått växa i allt liksom. Det har varit en så sjukt förmån att få göra det här. Det har varit så sjukt kul. Scenen håller på att ryggas ner fullt ut nu. Så allt ska ner, vi har även tömt ytterområdet en hel del. Allt börjar återställas till normala helt enkelt. Något som vi inte tagit bort och så kommer vara kvar här för evigt. Det är engagemanget från ungdomarna att vilja sprida Jesus i skolan. Nu är vi klara här. Det var kul. Vi ska spela Mello Bingo. Hej. Vi åkte från Malmö. Vi är 11 i morse. Har nu tagit oss till Jönköping. Där vi då stannat på Ikea. Har precis käkat. Nu har vi glass. Så nu ska vi njuta lite solen innan vi tar oss vidare mot Uppsala.